Hej konståkare, föräldrar, tränare och alla andra vi är i kontakt med. Hoppas ni mår bra där ute i sommarvärmen och snart är det riktig sommar och semester för många av oss. Några av er är på läger och några ska. Några konfirmationsläser, några sommarjobbar och några är bara helt lediga, vilket också är härligt. Och vi föräldrar, vi kanske också är på väg på semester snart. Jag vill skicka en liten sommarhälsning och vill också passa på att inte glömma att anmäla er till nästa säsong. Och ni som föräldrar eller vuxenåkare, jag vill passa på att ni funderar lite extra på hur ni kan bidra i klubben. För det är så att vi alla är säkert personligt engagerade i något extra eller något som man är extra bra på eller har en spetskompetens inom. Och allting är väldigt värdefullt för oss i styrelsen när vi ska dra vidare den här verksamheten framåt nästa år. Och till uppstarten av säsongen så kommer vi att sammankalla er arbetsgrupper och i varje arbetsgrupp så är det en som behöver driva aktiviteterna och vara sammankallande. Och man är inte själv utan vi gör detta tillsammans. Och det är också himla roligt att lära känna fler föräldrar. Och känna att man är med och påverkar och hjälpa till att föra våra aktiviteter framåt. Så fundera lite extra vad du är intresserad av och anmäl dig till en grupp. Och är det så att du känner att ja, men jag vill bidra med någon särskild del så får ni jättegärna kontakta mig på styrelse@halk.se. Nu önskar jag er en riktigt, riktigt skön sommar och kan ju inte säga mer än att jag längtar lite till när kylan kommer så vi kan äntligen träffas igen, hoppas jag. Ha det så bra alla och en riktigt skön sommar. Hej!